Hexatronic-rapport idag. Aktien stiger med 10%, inledningsvis plus 6, ner till plus 3 och nu plus 10%. Idag tänker jag att vi ska ta ett snabbt litet getöga på Hexatronics rapport och så ska jag förenkla lite grann de här siffrorna för dig som kanske inte riktigt förstår vad det innebär och varför aktien går upp. Om vi börjar med att slå ett getöga på hur det har gått i Hexatronic senaste månaderna så ser vi att aktien har fallit en hel del. Ner från 164 kronor till 120 kronor eller på lägsta 114 till och med. Men idag så ser vi då en återhämtning uppåt, vilket är kul att se. Och igår så kom man ju med ett pressmeddelande där man höjer de finansiella målen. Det var ju det här pressmeddelandet som kom ut där man har gjort en översyn av de finansiella målen och man väljer att justera upp det till 15-17% och ifrån då tidigare 12%. Det betyder ju då att man förväntar sig att tjäna mer pengar än vad man tidigare har förväntat sig. Man höjer upp målen, kanske för att man har självförtroende att man kommer vara mer lönsamma, men också för att skapa en lite mer optimism bland bolaget förmodligen. Och för vissa så tolkades det här både positivt och negativt. Inledningsvis så var det många som var ganska positiva när jag läste på Twitter, på Discord-servrar och liknande. Men sen kom pessimisterna in och jag var själv lite fundersam kring ifall det var så att man skulle komma med en dålig rapport och komma med det här pressmeddelandet bara för att göra marknaden lite mer optimistisk kring framtiden istället för att se kortsiktigt på en dålig kvartalsrapport. Men sen kom rapporten. Och det vi kan se i rapporten, ifall vi jämför 2021 här mot 2022, ja då ser vi att det är 88% tillväxt från det ena året till det andra. Vi ser också en EBITDA plus 177% från året till det andra. Och om vi tittar på nettoresultatet som jag tycker är det intressanta här, det är ju att man växer det med 214%. Alltså man tripplar vinsten ifrån 2021 till 2022, vilket är riktigt imponerande. Hexatronic har ju varit väldigt blankat och det har ju kommit in en hel del blankare och jag kan tänka mig att det har mycket att göra med den här aktien som heter Clearfield som är en liknande som en konkurrent till Hexatronic fast mer aggregerade mot amerikanska marknaden. Och när man tittar på en kvartalsrapport så är det ju ganska viktigt att läsa vd-ordet, vilket vi ser här då ifrån Henrik Larsson-Lion som är vd för Hexatronic, där han skriver att året blev ännu ett rekordår vad gäller försäljning och lönsamhet. Fortsätter att växa starkt i USA, Storbritannien men också Tyskland och Nordamerika där försäljningen då är den största marknaden fortsatt att utvecklas mycket starkt i det fjärde kvartalet med en tillväxt om 100% jämfört med motsvarande kvartal föregående år. Och det här är ju väldigt bra att se. Försäljningen i Europa exklusive Sverige fortsätter även den att utvecklas starkt under årets sista kvartal, framförallt tack vare Storbritannien och Tyskland. Och det är ju där som det behövs byggas ut mer fiber. Sverige har det ju redan ganska så bra. Och kollar vi på orderingången som Henrik nämner här så har den fortsatt att utvecklas starkt. Vi har vid årets slut en orderbok som är organiskt är 67% högre än motsvarande tidpunkt föregående år. Inga tecken på avmattning i orderingången. Riktigt bra, riktigt tryggande att se. Under senaste månaden så har vi noterat ett fåtal mindre och relativt nystartade aktörer som har haft svårigheter att finansiera planerade fiber till hemmet-projekt. Vi bedömer att det inte kommer påverka utrullningstakten på marknaden negativt då den begränsade faktorn förväntas vara utbildade installatörer. Vid en potentiell recession bedömer vi att vi kommer se en viss negativ påverkan. Välkommen att följa med på vår fortsatta tillväxtresa. Och det här känns ju väldigt betryggande att höra faktiskt. Det finns en liten aning utav pessimism där kring. Det man kan ha varit lite orolig över som sagt det är ju då att vi skulle eventuellt ha sett en minskad orderingång, men det är ju någonting som ser positivt ut och dessutom att man är redo att höja de finansiella målen för lönsamhet, vilket är riktigt kul att se. Och kikar vi då på aktien, ja den har ju då studsat upp en hel del här sen nu när jag spelar in och klockan är 11:30 ungefär, vilket är roligt att se. Jag kan tänka mig att en hel del blankare här har fått köpa tillbaka lite aktier. Det är ingenting som jag har hittat några nyheter om än så länge. Men det är väl förmodligen det som är förklaringen till det. Överlag, ja, då tycker jag väl ändå att det ser väldigt intressant ut. Och aktien har ju inte gått så bra i år jämfört med vad börsen har. Men aktien har ju utvecklat sig väldigt starkt senaste åren. Man visar ändå upp en stark optimism och Henrik var ju i Redeye Studio i morse och kommenterade då, hade en intervju i DI där han var väldigt optimistisk skulle jag väl säga. Man fick frågan om utdelningen, att man behåller samma utdelning som tidigare och då fick han frågan om varför man inte höjer när man ändå tjänar mer pengar. Och ja, då säger han det att
Vi behåller hellre pengarna själva inom bolaget för vi ser fortsatta möjligheter för tillväxt och ökad vinst. Och det skapar ju aktieägarvärde på sikt då. Så man vill hellre behålla de här pengarna till att eventuellt förvärva fler företag i framtiden. Det var en liten kort rapportkommentar kring Hexatronic, och om du uppskattade sådana här små uppdateringar så tryck gärna på tumme upp ifall du vill se mer sånt här. Lite snabba ryck bara. Och tack så mycket för att du har tittat, så ha det så gött och ses vi i nästa video. Ciao!